Jag hade sagt det här, feg va? Det känns hotfullt. Men nu var det Mona Sahlin som sa. Hey guys, and welcome back to the channel. And today I'm still joined by Valley. So today we'll be checking out Robert Gupta's Parliament. And we previously saw these guys before. And really we enjoyed his work. Like it was really, really funny. That's the guy that did the imitation of drunk. Yeah, like this guy is a good actor. Like I really enjoyed that video. So I'll be checking this for the second time. So we should not know what we're expecting. Fasten your seatbelt. Let's kick off. Vad svarar ni det här? Nej, jag tycker det är typiskt media att fokusera på vad Mona sa och inte vad hon hade på sig. Om Hitler hade sagt det här, feg va? Hitler! Det känns hotfullt. Men nu var det Mona Sahlin som sa det va? Feg. Hitler. Lögn. Det är som att Hitler skulle säga, ha en bra dag. Ryssland rasar med de här över Dorsins tingelingsång och nu så upprustar de. Har Dorsin väckt den ryska björnen? Ska vi vara rädda för Ryssland? Ja visst, självklart. Ja, det är oerhört skrämmande med ett land som tar Henrik Dorsin på allvar. Det är en bra låt. Ja, hur går den? Kan du nynna? Ja, den är... Den har stora chanser att hamna på toppen av de här hitlistorna. På samma sätt som Dorsin har stora chanser att hamna på botten av Bajkalsjön. Jag tycker det här... Ja, men, så. Ja. Jag vill absolut inte skända Ryssland och mer. Ja. Men för att jag... Det är ganska barnsligt. Jag vet, min dotter har ryssfobi. Fast det är ju... What? Det var ju väldigt bra och fint sen, men det roligaste faktiskt inslaget i hela Melodifestivalen tycker jag var när seriösa artister som är med, och då är det en bild på Alexander Bard i ridhjälm och sån här Ugglan Helge-briller och ett lysrör i handen. Tyckte jag var roligt. Ja, jag måste säga en sak, det är väldigt mycket tal om att det är Henrik Dorsins sång, men faktum är att Per var också med. Per var också med. Ja, han stod där och spelade lite balalaika och skymtade förbi emellanåt. Precis som här i parlamentet. Jag pratar om resetrenden. Nu kan man nämligen åka på rymdresa från Kiruna. Och om man är trött på hetsen och trängseln i Kiruna så kan man alltså åka till ett annat svart hål. Är det här bra för Sverige att satsa på? Vad tycker ni? Jag är helt ointresserad av rymd. Vill jag uppleva någonting tomt och kallt? Nej, men jag vill ju inte åka till Kiruna och åka upp till rymden. Jag vill ju se de stjärnorna vi har här. Nej, men jag undrar hur det ska komma gå alltså, när vi expanderar på det här sättet. Nu ska vi åka ut i rymden. Alltså, om några hundra år kommer det bli som det är nu. Alltså, nu när man åker ner till Mallorca. Det kommer bli samma grej. Man tar så här, man åker med Ryanair för 2 spänn upp till Pluto. Och så hoppar man av där, ska lägga sig i någon krater. Då är någon tjock tysk som har brett ut sin handduk där redan. Och så får man hitta någon litet jävla hål eller en parasol. Och så kommer någon marsian fram och säger: vackra svenska flicka! Jag ska förklara sig från ett lögn. Detektortest. Kan man ljuga sig och ändå ljuga sig genom ett och klara sig? Hur går det till i sådana fall? Kan vara bra med långa, stora stövlar. Punkt. This part is not special about lie detector test. Imagine giving politicians lie detector test, like asking them real life questions, like. What do you think the result will be? What do you think the result will be? I said that would be perfect. That would be good. Like, ha. No. Hello. Like I said, yeah. I asked you back the question rhetorically. What do you think the result will be? We will not vote for anybody. Politicians are pathological liars. Tell like, me, Frank. Yeah. So the fact is not saying they should bring out like that. I doubt if a lie detector will actually detect. No, they'll bring a super good professional. I said they are pathological liars. Actually, this guy, the whole lies with your lies, like, crazy. Man ska ha långa stora stövlar på sig när man utsätts för lögndetektor. Får stövlarna att... Punkt! Är det inte rhyme? Du kan inte hitta en punkt där. Kom, då möjligen.
Har någon av er gjort någonting som ni aldrig skulle erkänna? Överhuvudtaget? Va? Jag är en helt ärlig människa, så jag har aldrig gjort saker som jag skulle kunna stå för. Eller inte stå för, menar jag. Jag står för allt jag har gjort. Har du ljugit för dina barn? Aldrig ljugit för mina barn. Det skulle jag falla mig in. Man har ljugit någon gång, man har sagt här, nu är det natt och så kanske bara är sex eller något sådär, så går man lägga dem fast det egentligen inte är natt. Alltså, ni fattar vad jag menar. Har du någon gång fantiserat om att din fru är en man? Det har jag aldrig gjort. Kanske just en man, men alltså, eller i så fall en grov köttig karl. Det tänker ju alla på någon gång. Alltså, jag har inte tänkt på det. Har du drömt om någon gång att du har haft sex med två får? Det har jag aldrig gjort. Vi pratar om bidrag här inne. Man bidrag använder det här för att använda det för att komma åt fuskarna. Var det du eller du? Eller det är vem som helst. Alltså. Har någon av er fuskat med bidrag någon gång? Vi har fuskat med bidrag någon gång. Vi har fuskat med bidrag någon gång! Ja. Jag vet inte om vi har fuskat med bidrag. Kanske fuskat med bidrag. Vad är det som händer? Någon gång har man fuskat med bidrag. Man fuskat med bidrag! Ibland fuskar man med bidrag. Vilken otur! Vad håller ni på med? Åh nej! Vilken otur jag har! Hjälp! Min kropp har blivit en fåtölj! Nej! Vilken otur! Vad gör du? Det är inte ens vad han har för en tid. Tack så mycket! Nu börjar vi! Vi har några här, Henrik Fossein, Per Andersson! Vad är nyckeln till frihet? Abort! What? En fängelsefilm med Tim Robbins och Morgan Freeman. Fortsätt Johnny Cash text. San Quentin, I hate. I'm reading Grudu. Every inch of you. Var ligger Hall? Det ligger strax innanför dörren. Han är ett träsktroll och hon en prinsessa. Vilka talar om? Mig och Robert. Ja. Shrek och Fiona. Vad kallas denna personer inom samma familj blir tillsammans? Adel. Incest. Okej. Okay. Det är bara par är inbjudna. En mardröm. What a nightmare. Oh my god. This just felt all too funny. Like this. Robert Gibson said that it's a point. Like, I've noticed all his clips are just really hilarious. Like, just laugh like you want to kill yourself. Like, there's a lot of. I can't like start counting the number of comedy in DJ that like was so genius and like really, really funny. But I had some best moments in it, like some clips, some things he said that were like out of pocket and like almost choked me to death. Is this kind of like a podcast show or is this an actual news reporting? This is an actual show because there's like. Crowd. Yeah, like I know. I'm not saying about. I mean, like, I felt like I thought they were like reporting news. No, they weren't. Okay, like, it was not news. Yeah, it was a show. Yeah, the show. Oh, okay. Like it's too funny to be a news. Like this kind of news. If this was a news, I was like, what's going on? I'll be watching news every day. Actually, guys. Just really, really funny. I really enjoy a bit of it. A human lie detector. Yeah, it's hard to keep beeping. Sorry. What's the lie you've ever told? Like when you get a response, actually I will laugh myself to death. But in this top bit, in this top at that, or see I will just start laughing actually because this was really funny. If human lie detectors were actually working, crazy. It would be very crazy. Like sometimes I think those lie detectors are like actually accurate. I think you can bypass them if you like can control your whole. Your body reaction, though. I think what lie detectors actually calculate is change in temperature, change in your heartbeat, mm-hmm. your pulse, your blood pressure, you know,
the flicks of your eyes, stuff like that, your body movement. So a good liar control that. Yeah, if you can actually master the state of your emotional status, yeah, you can be able to pass any lie detector. Mm. You understand? And then another that's the movie we share. There was a movie I watched. The guy, for him to pass the lie detector, he pierced a nail in his fingertip. So his emotion, yeah, really, like, always feeling pain. Exactly. So when they asked him why is his emotion so high, he now made it like look like based on he was beating, you know, so he's in pain. So the whole heart rate is just like continuous. Exactly. There's no change. Actually, this was really fun. I would like you guys to recommend more of this work. Like, I really want to see them, like, because this is really, really funny, out of pockets. Keep them coming. Keep your recommendation coming. Like, I want to see them. And thank you guys for watching with us this time. I really appreciate you a lot. If you're new here, please give this video a big thumbs up. Subscribe to the channel. And my subscription is really free, guys. Please subscribe. What are you waiting for? And I hope to see all of you on my next day, guys. Bye.